Att det finns en samhällsekonomisk vinst med invandringen? Jag tror att det är svårt att säga att det finns en samhällsekonomisk vinst med flyktinginvandringen. Jag vet inte vad mer jag ska säga om det. Jag bara undrar om det är sånt som du har liksom tänkt och tagit hänsyn till när du gör en sån här rapport som ju förmodligen kommer bli kontroversiell. Jag tror den här tystnaden måste vara någon slags rekord. Jag är ganska säker på att det här räknas som svensk tv-historia. Så låt oss ta allting från början. Det släpptes en rapport nyligen som säger det självklara, vilket alla med minst en halv hjärna redan vet, vilket är att invandringen kostar mycket. Och vi får ingenting tillbaka förutom gruppvåldtäkter, vilket ger polisen något att göra. Så beroende på hur pervers man är så kan man kalla det för en investering. Men jag är ju inte en globalist, så jag tänker bara kalla det för en tragedi. Forskaren som utförde studien blev intervjuad av SVT, där det blir väldigt tydligt just hur lite journalister bryr sig om sanningen och att public service borde avskaffas. Ta en titt. Men varför är det viktigt att göra det här och att utreda och slå fast vad en flykting kostar? Jag håller med. Vi borde inte få veta någonting överhuvudtaget. För alla vet att pengar bara växer på trä ändå. Så det är väldigt rasistiskt att snacka sådana grupper mot varandra. Det är inte alls vad politik handlar om. Politik handlar inte om prioriteringar. Nej. Det här med att det skulle finnas begränsade resurser som måste fördelas, det är bara nytt. Alla har egentligen råd med allt. Så vi behöver inte veta hur mycket några politiska beslut kostar. Att allt är gratis ändå. Och politiker kan aldrig göra fel. Eller hur? Kamrat. Fast i och för sig, om du verkligen vill hjälpa flyktingar så kan det vara bra att veta hur mycket det kostar att hjälpa flyktingar så att vi kan beräkna saker så att vi har råd att fortsätta hjälpa flyktingar. Fast vänta lite, nu låter jag som en rasist. Dels som information till finanspolitiken, vad det får för påverkan på budgeten. Dels som information till migrationspolitiken, vad det får för konsekvenser att ta emot flyktingar. Och också som information till den allmänna diskussionen där det finns ganska mycket människor som vill veta och har mycket hypoteser. Och att då komma med skattningar där vi som har dataunderlag för att kunna räkna på det så gott vi kan hjälper till, min uppfattning, att skala bort ytterligheterna i den debatten. Klargöra fakta helt enkelt. Ja. Men rapporten har fått en hel del kritik idag, ska vi också säga. Bland annat från ekonomen Sandro Scocco. Vilken nolla som helst kan bli ekonom. Det betyder inte att du har forskarexpertis med doktorsgrad där dina studier genomgår vetenskaplig granskning av andra forskare. Och det märks verkligen, för Scocco är samma person som hävdar att vi tjänar 900 miljarder på invandringen. Och varför hävdar han det här? Jo, för att han blandade ihop arbetskraftsinvandring med asylinvandring. Och hans rapport utgick även ifrån att det inte finns några inkomstskillnader mellan nyanlända och svenskar. Vilket är helt absurt då alla tillgängliga siffror tyder på motsatsen. Som sagt, enorm skillnad på någon som bara har grundstudier och en nationalekonom med doktorsexamen som ägnar sig åt vetenskap. Jag menar, vid det här laget så hade den lika gärna kunnat slänga in valfri batikhäxa och låta henne göra handhjärtan. Vi pratar om barn, gör vi. Vi pratar om... Nu pratar jag. Vi pratar om barn. Det här handlar om barn! Är ni på SVT så fruktansvärt dumma så att ni inte förstår hur utbildning fungerar? Eller har ni bara så stort folkförakt att ni tänker att den dumma pöbeln kommer att låta sig luras av hur ekonom låter som en fin titel? För det ni gjort här är i princip att ta en sojapojke Twink och låta dem slåss mot Hulk Hogan. The Macho Man Randy Savage will be taking on Earl Robert of Eaton, but you got to wonder about the Nature Boy Ric Flair. Alltså det han menar är ju att en svenskfödd som kör taxi eller jobbar i restaurang eller i andra lågavlönade yrken då betalar mindre skatt och att de alltså också är en minuspost för svenska staten. Ja. Så varför behöver man då utreda just flyktingar? Men det finns ju svenskar också. Ja, om det nu finns lågavlönade svenskar redan så kanske det inte är en bra idé att göra den gruppen ännu större. För då snackar vi ju ännu mer nettoförlust. Så ditt motargument är att erkänna att invandringen är ett problem men låtsas som att det inte är ett problem. Och ni tror att svenskar är så dumma i huvudet
att de inte kan se igenom det här. Skocko säger ju inte ens emot Joakim här egentligen. Han försöker bara snedvrida fokusen. Men svenskar våldtar ju också! Ja, och därför behöver vi fler våldtäkter. Genom att importera grupper som är överrepresenterade i våldtäkter. För svenskar våldtar inte tillräckligt mycket. Och det är inte bra. För vad ska hända med psykologer och poliser ifall folk helt plötsligt blir lyckliga? Ja, Så varför behöver man då utreda just flyktingar? Eller slå fast för att, att de det är en för att det är en politisk fråga hur stor flyktinginvandringen ska vara. Ja, och hur Det ska är inte en politisk fråga om vi ska ha få eller många taxichaufförer i Sverige. Men frågan är väl om de är mer än det är inte att de är flyktingar som gör att de är minuspost, utan att de jobbar i låglöneyrken. Om man bara frågar en sak. Efter att du var färdig med den här intervjun, gick du och satte dig på en afghan eller? Det enda som saknas här är en batiktröja och ett jobb inom kultursektorn. För det är ganska övertydligt att du gillar svart kuk mer än vad du gillar siffror. Fast i och för sig, 30 centimeter räknas nog som en siffra, så jag antar att jag hade fel där. Det är inte att de är flyktingar som gör att de är minuspost, utan att de jobbar i låglöneyrken. Ja, eller kanske inte jobbar alls i stor utsträckning. Visst är det så? Ja. Det där var inte vad hon ville höra. Jag tycker den här killen är söt. Hans sätt att föra sig är så oskyldigt och autistiskt. Han har liksom för stor hjärna för att bry sig om sociala tabun och normer. För att han står över det. För att han är upplyst. För autist-Buddha har ingen skam i kroppen. I hans värld finns inga tabun. Alla illusioner har nu skurits bort och det enda som kvarstår är siffror och dess tillhörande sanningar. Raka motsatsen till vänstermedia, där precis allting kan bli sant ifall man bara tar på sig en blöja och skriker tillräckligt länge. Sen finns det ju andra som menar också att det finns en samhällsekonomisk vinst med flyktingar och med invandringen. Att de jobbar i branscher som har svårt att få tag på arbetskraft. Har du tagit hänsyn till det eller hur ser man på det? Att det finns en samhällsekonomisk vinst med invandringen. Nu, det här är viktigt att påpeka, för det finns väldigt många som tror att man bara är dum i huvudet ifall man blir tyst när man ställs inför en fråga. Men det kan lika gärna bero på att det man hör är så fruktansvärt sjukt korkat att man helt enkelt blir stum. För att det enda man kan tänka är: hur lever du egentligen? Det är ett mirakel att du ens lyckas torka dig i arslet. Var det ett misstag att ge kvinnor rösträtt? Jag hade också blivit paff. Jag menar, sätt dig in i hans situation. Hela hans värld som forskare handlar om data. Om det som går att bevisa. Men så träffar han SVT som vill att forskare, som egentligen bara ska bry sig om fakta, ska behöva ta moraliskt ansvar för en verklighet som politiker har skapat. Det här är ansiktet hos en man som plötsligt börjar förstå att han befinner sig i Nordkorea. Det finns inga seriösa nationalekonomiska studier som fastslår att flyktinginvandring är lönsam. Och det är därför hans svar till hennes fruktansvärt efterblivna fråga är så lysande. Jag tror att det är svårt att säga att det finns en samhällsekonomisk vinst med flyktinginvandringen. Det betyder inte att vi inte ska ha en flyktinginvandring, för vi har den inte av ekonomiska skäl utan vi har den av humanitära skäl. Det här är ju en het fråga nu i valrörelsen. Tror du att den kommer användas i valrörelsen, den här rapporten? Varför var det ingen journalist som ställde samma fråga till Henrik Schyffert när han hävdar att invandringen bara kostar 2 pizzor och ett Netflix-abonnemang i månaden? Det ser inte bra ut när man ser tillbaka på det. Istället blev det bara stora hyllningsrubriker i media och jävlar vad pinsamt det här ser ut för er i efterhand. Jag har faktiskt aldrig sett journalister grilla Malena Ernman eller Henrik Arnstad lika hårt som de grillar den här forskaren. Och då ska man ha i åtanke att alla 3 idioter som jag har nämnt har 0 expertis i ekonomi. Inga belägg för sina godhetspundiga påståenden. Ändå behandlas de bättre av media än seriösa forskare. Jag tror att den kommer användas i valrörelsen. Varför ställer du inte samma fråga när politiker helt grundlöst hävdade att invandringen skulle vara en vinstaffär på bekostnad av kvinnors trygghet? Tänk vad som hade kunnat hända ifall ni journalister hade vågat göra det. Då hade vi inte importerat våldtäkter. Då hade inte sexbrott ökat
ökat med 138% på 2 år. Och till och med 1000% på just Gröna Lund. Det här är rekordskitjournalistik och vi ska alltså tvingas att betala för det här. 8000 miljoner i skattepengar och det här är det bästa ni kunde komma upp med. Och det värsta av allt är ju att hans rapport till och med är alldeles för snäll. Tino Sanandaji påpekade att Roys rapport inte tar med Migrationsverkets kostnader för asylmottagning, vilket rör sig om många miljoner. Han tar heller inte med kostnaden för lönebidrag eftersom data saknas på det här området. Men det är en stödform som har ökat kraftigt. När jag tänker efter så tror jag inte heller han inkluderat kostnaden för kriminalitet. Mer än hälften av långtidsdömda i svenska fängelser har utländsk bakgrund. Vilket betyder att majoriteten av grova brott i Sverige är importerade. Detta är inte bara hemskt utifrån ett offerperspektiv. Det är katastrof ur ett ekonomiskt perspektiv också. Så poängen är, Joakim Roys rapport är egentligen för snäll. Verkligheten är troligtvis mycket värre än vad han har beräknat. Och ändå så tycker SVT att den här mest självklara informationen skulle vara problematisk. Jag bara undrar om det är sånt som du har liksom tänkt och tagit hänsyn till när du gör en sån här rapport som ju förmodligen kommer bli kontroversiell. Okej, så låt mig översätta till klarspråk här eftersom den här dåliga kvinnostereotypen bara kan tala i hintar. Du är en jävla rasist! Varför kan du inte sluta vara en jävla rasist? Tänk om din kukostiga jävla presentation av objektiv hatfakta som bara stinker av giftig maskulinitet för den delen skulle göra att folk röstar på det där jävla rasistpartiet. Skärp dig för fasiken och rätta dig i ledet istället, kamrat! Jag vet inte om jag ska jag tänka på hur den kan komma att användas i valrörelsen. Jag tror att om Jag har också blivit paff. Förstår du skillnaden mellan forskarmentaliteten och svenska journalistmentaliteten? Det här är definitionen av en kulturkrock. Ska man strunta i att söka sanningen kring känsliga ämnen för att journalister inte vill ha svaren? Samhället kommer garanterat åka åt helvete ifall forskning bara ska begränsas till vad etablissemanget är bekväma med att höra. Public service tolkar vetenskap som ett politiskt debattinlägg istället för vetenskap. Ni tror seriöst att objektiv fakta kan göras om via det subjektiva? Att ifall man bara är tillräckligt snäll så kommer invandringen att sluta förstöra välfärden? Men så funkar det inte. Och att ni ens skulle kunna fungera på det där totalt psykotiska sättet är anledningen till varför den här mannen blir helt stum. Jag tror att om Det är inte om din det uppgift helt finns en enkelt. fråga där människor efterfrågar kunskap och jag levererar kunskap så tror jag att jag gör någonting bra. Och om sen vissa vill använda det som slagträ för det ena eller det andra. Jag tror att nettoeffekten av att försöka komma med kunskap i frågor som debatteras är en bra sak. Okej. Tack så mycket för att du kom till Aktuellt. Tänk att han ens ska behöva säga det här. Jag tror det är bra att presentera fakta. Ovanliga människor tycker ju det, men statsmedia misstänkliggör forskare för det. Sen vill de att du ska betala för det. För det här är tydligen definitionen av politiskt oberoende, neutral journalistik. Jag tror att nettoeffekten av att försöka komma med kunskap i frågor som debatteras är en bra sak. Det Joakim beskriver här är begreppet konsekvensneutralitet, vilket är den grundläggande pelaren i all seriös journalistik. Att man säger som det är och sen skiter man i konsekvenserna. Man är neutral inför konsekvenserna, för det ska inte vara upp till dig som journalist att hantera konsekvenserna. Det är ju därför vi har politiker och debattörer och så vidare. Din roll som journalist ska bara vara att säga sanningen alltid, oavsett vad. Oavsett vem som gynnas av det. Det tycker man ju att journalisterna på SVT borde vara medvetna om. Men det är de inte. Alltså, svensk media är så jävla illa med sin censur och sina lögner och sitt vilseledande och sin aktivismjournalistik
att en forskare måste ställa sig i tv-rutan och förklara den mest grundläggande journalistiska principen som om det vore något nytt för dem. Det roliga är att Nyheter idag intervjuade Royst och ställde bättre frågor som faktiskt är relevanta. Och det här är bara ett av många fall där alternativ media gör det som mainstream media borde göra. Och bland annat så frågade de: hur länge kan Sverige dras med sådana nettokostnader år för år? Och svaret de fick var: hur länge som helst. Även när kostnaderna är som störst är de inte större än att det fortfarande går att göra överskott. Och då blir ju svaret på din fråga att det går hur länge som helst. Vilket betyder följande: du kan bedriva en katastrofal invandringspolitik hur länge som helst. Tryggheten kommer försvinna, välfärden kommer försvinna, folk kommer dö i onödan, bli våldtagna i onödan, svälta på ålderdomshem och så vidare. Men samhället kommer inte gå under. Levnadsstandarden kommer att sjunka. Men Sverige kommer inte att förintas. Precis som Kina så kan man behandla sina medborgare som skit och fortsätta existera. Det kommer bara bli så illa att alla som är vana vid hur Sverige brukade vara kommer att vilja flytta från Sverige. För deras land kommer vara totalt jävla skit jämfört med vad det skulle kunna vara. Och det här är en väldigt intressant observation som gick miste i den här agendajournalistiken. Man hade kunnat tro att en vänsterjournalist skulle vilja diskutera just det här. Att vi tekniskt sett har råd. Men istället så ville de bara antyda att Joachim Royst är en rasist. Så man kan ju undra ifall de ens har läst rapporten. Och i min erfarenhet med journalister så måste jag säga nej. För de tänker bara klick. Vilket är extra illa i public service fall. För de behöver inte tänka så. Deras lön är redan garanterad via dina skattepengar. Men jag tycker inte att de ska ha det. För att det här är långt ifrån enda exemplet på fullständigt undermålig journalistik som jag har sett från public service. Och de får 8 miljarder. 8000 miljoner kronor i skattepengar är vad de får. Och jag tycker inte de ska ha det. Så ifall SVT nu är så måna om välfärden, varför gör de inte bara den ultimata, solidariska uppoffringen och bara lägger ner istället? Så kan vi ta de pengarna och lägga dem på något som faktiskt betyder, något som faktiskt förtjänar pengarna. Vad sägs om det?